Jag har väldigt stressigt. Jag är på tunntarmen. För de skäller på mig för att de inte får tillräckligt mycket. Nu ska ni få för att ni har klagat. Vad gör du? Men ge dig uppe nu. Det är ju så här, jag har det hela tiden. Nästan. Det är fruktansvärt.